Hej bloggen! Jag hade tänkt att göra typ såhär Maja-fakt video. Jag tänkte berätta lite om mig själv typ. Jag tänkte börja med att berätta att jag samlar på två saker. Första saken är lepsi. Jag har till och med mer, alltså jag vet inte varför, men jag tycker jättemycket om att ha lepsier. Min favoritmärke är Sins. Fan, jag kan inte sluta alla namnet. Men så ser de ut. Alltså det är kanske ovanligt att man samlar på lepsyl, men jag tycker att mycket om lepsyl, så jag samlar på lepsyl. Och tidningar, jag har ganska mycket faktiskt, fast jag ska ha mer. Jag gillar solotidningar och fria tidningar. Om man ska göra mig glad så ska man ge mig tidningar och lepsyl. Och sen har jag jag älskar att organisera saker och ting. Det är ett stort problem för mig och Sally, som att vi delar ju rum och jag gillar typ bara, vi ska ha t-shirtar själva, linnen själva, tröjor själva, och så måste vi, det var liksom i t-shirtarna ska det också organiseras på det sättet att det ska vara liksom färg, förstår ni? Så att jag är sån där jättemycket så här organiseringsmänniska, jag tycker jättemycket om och organisera, jag kan inte, alltså. Jag kan inte uttala det, men jag tycker om att veta vart att det ska ligga och så. Och nu när jag ändå håller på så kan jag berätta. För att det är någon som brukar fråga mig. Och det är vad jag tycker om mest med mig själv. Och saken är den att jag har lärt mig att inte tänka på vad jag tycker om. Vad jag inte tycker om med mig själv. Så att jag har försökt liksom att bara tänka på saker som är bra. Och det jag kan tacka Gud för är, eller jag tackar Gud för allting. Men det jag tycker om med mig själv är mina ögon, bryn, fransar, läppar, ben och händer. Och sen en till sak, det tycker jag inte att säga. Nu kanske ni bara, du typ älskar dig själv. Nej, men saken är den att jag vill inte tänka så mycket på vad jag inte tycker om. Så att alltid när jag ställer mig framför spegeln så tänker jag bara, det här tycker jag om. Förstår ni? Och det är ett tips på att hur man ska få bättre självförtroende. Att man ska inte tänka på vad man inte tycker om. Att man ska tänka på, åh, tack Gud för de här läpparna. Tack Gud för det här. Tack Gud för det här. Förstår ni? Det är ett tips för mig till er. Nu kanske ni undrar säkert varför har hon sån solglasögon. Men när jag gick ut så hade jag solglasögon. Och sen har jag haft dem på huvudet hela tiden. Sen hade jag tänkt och säga typ så här, det eller det, det är det, till exempel kola eller fanta, okej? Okay? Naturell eller mycket makeup? Naturell. Kola eller fanta? Fanta exotisk faktiskt. Max eller McDonald's? Max. Vit eller mörk, alltså i ansiktet? Jag har inget emot något av dem, men jag skulle helst vilja vara vit, för att det, då är det lättare att bli lite mörkare än att vara mörk och bli ljus. Men jag har självklart inga liksom någonting emot dem som är mörka. Klänningar eller kjolar? Jag är nog en klänningsmänniska. H&M eller Gina Tricot tror jag. Fast jag brukar inte köpa så ofta därifrån, men jag tycker om Gina Tricot mer. Dator eller mobil? Datorn. Jag använder typ aldrig min mobil. Bara när jag ska lyssna på musik, typ när jag ska ut och gå. Och jag brukar typ sällan smsa. Pengar eller kärlek? Kärlek. Att vara ful men jätterik eller att vara fattig och jättefin? Nu är jag inte sån där som tänker på utseendet så det är jättemycket. Men att om jag skulle vara fattig och fin så skulle jag kunna bli rik på att vara fin. För att liksom modell och sånt, om ni förstår. Kim Kardashian eller Megan Fox? Ingen av dem. Kinsa eller Kissy? Kinsa tror jag. Fast jag tycker också om Kissy. Justin eller Bieber? Där började det spåra ut. Jag började bara komma på något. Det var lite Maja fact om mig, vad man ska säga. Men jo, jag kan berätta en till sak om mig. Och det är en sak. Jag kan berätta om vad jag är rädd för. När det gäller djur så är jag jätterädd för ormar. Det är typ, alltså, jag hatar ormar. De är världens läskigaste, seriöst, och hajar. Fast jag tycker om att kolla på hajprogram, typ. Men jag tycker inte om hajar, de är läskiga också.
Och jag är jätterätt för mörk. Alltså en gång när jag vaknade typ, det var liksom inte ens kväll. Det var liksom vanlig typ. Jag vaknade så var jag svart och så började jag skrika som in i helgen. Det var synd om de sov i samma hus som mig, som att jag skrek som in i helgen. Så jag är väldigt rätt för mörker. Men ändå tycker jag om, alltså jag är rätt för så här mörker, men ändå tycker jag om att kolla på skräckfilmer. För de är så läskiga typ. Jag tycker om att kolla på dem när det är så här mörkt. Men då tycker jag inte om mörker, personligt. Och en sak som är jättekonstig, men jag är väldigt rätt för, det är typ när det är stort och så är liten sak. Förstår ni? Nej, ni förstår inte. Nej, men till exempel. Vi tar... Aj! No! Vi tar den här. Min kamera är på drag, vad man ska säga. Den här är ju väldigt stor. Men om den här skulle finnas... Det är läskigt. Det är inte något, men jag har aldrig sagt det till någon. Det är ni de första som får veta det. Jag tycker det är jätteläskigt. Jag hatar stora saker, så kommer det lite punkt i. Det är läskigt. Alltså, jag är säker nu, vad fan har de på mig? Men det är läskigt. Tänker. Något stort och så kommer något litet. Ah, ja. Det var lite saker jag har rätt för. Och sen är jag rätt för mig själv. Nej, ska jag nu, men... Och så är jag rätt för clowner. Då, alltså, hur kan man vara clown? Det är läskigt. Jag skulle fan vara rädd. Liksom, nej, nej. Hoppas att ni inte tycker om videon. Jag hade bara liksom lust att göra någon video. Det är därför jag... Alltså, jag har bara lust att göra en video. Och därför gjorde jag bara någon random video. Om ni tycker om det så kan jag berätta mer om mig själv. Om ni ser att jag är intresserad av mig. Så, hejdå.